Expressen hade en löpsedel nyligen. Där stod det att 4 av 10 kvinnor har haft sex med okända män, stod det. Vad är det för konstigt med det? Jag fattar ingenting. Alltså, inte alla kan ha sex med kändisar, alltså. Jag ska presentera mig lite närmare också. Jag heter alltså då Ove Haugner. Jag kommer alltså från Norge. Jag måste fråga, finns det några från Norge här eller? Oj, shit. Då måste jag akta mig. Alltså, norrmän brukar vara lite skeptiska till mig. För jag är ju, som kanske några vet, då, världens enda nu levande människa som på en och samma gång är norsk och har en pessimistisk livssyn. Ja, men det är ju så. Alltså, det är så många krav man ska leva upp till när man är norsk. Gå på tur, var aldrig sur, var min skolfrökens motor när jag gick i skolan. Är du lite ledsen och kinkig? Gå på tur. Har din fru lämnat dig och din hyresvärd satt upp dig? Gå på tur. Har du brutit båda benen? Gå på tur. Men alltså, varje gång jag försökte gå på tur så kallar ju alla mig för den vandrande pinnen. Alltså, det... Jag mötte Gud och blev kvinna på samma gång, kan man säga. Det var nämligen så att vår kvinnliga konfirmationspräst sa till oss att nu ska ni alla gå hem och be om ett tecken, för Gud finns för allihop om man bara ber om ett tecken. Så vi gick hem och bad och bad och bad och bad, och jag bad: käre gode Gud, låt här finnas någonting imorgon bitti som inte finns här idag, bad jag. Sen somnade jag. Sen när jag vaknade så hade jag fått mens. Det var mitt tecken. Och jag tror inte Gud riktigt har förstått att jag tror på honom, för att han fortsätter att påminna mig en hel jävla vecka varje månad. Ni känner igen mig från TV? Hur fan vad jobbig den var. Men alltså, jag kan ju inte åka, alltså den här serien som jag är med, vi ska inte tala om den nu, alltså, men den visas, alltså, jag kan inte åka till Finland, Helsingfors, för det är alla tittar på den jokarinen. Och jag till Köpenhamn, då hade jag skuespelare på den bålen. Och sen Norge, vet du, bara, du nördar den ena glasögonen. Så att jag kan ju inte resa, jag älskar ju Norden, men det går liksom inte, man vill vara lite ledig. Var åker man då? I julas, vet du, och jävlar, vet du, åkte jag. Tänkte jag, vad fan känner man inte igen, men vad känner man inte igen, men känner man inte igen? Italien, vet du. Alltså, fy fan, åk dit alltså. Hur många är det som röker här? Nej, men kom igen, fegisar. Hur många? Är det bara 4 stycken? Ja, vi är i alla fall ett dussin här inne. Du, här i Sverige får man inte röka. Min kompis var i New York, där får man inte röka alls. Men Italien, vet du. Fy fan, vet du. De röker jävla. Alltså, jag gick in till apotekaren och skulle ha lite nässpray, vet du. Alltså, vet du, jag fick brännskador alltså, på min fingrar. Och sen gick man in i schacketeria för att jag skulle köpa lite prosciutto. Du vet så här, då står han, vet du, med den jävla cigarren, vet du, och klämmer på dem och skickar över. Så här, han fick daska bort askan. Så här. Och sen råkade min son hamna på sjukhus. Va? Det var lite oturligt där. Va? Så låg han på Vatikanens barnsjukhus. Där inne fick man inte röka. Men alltså strax utanför, va, så gick jag ut så där, så frågade jag en doktor och så där, va, för mig är det så, va, ja, för fan, kom, så han, så han skulle röka också. Så gick vi ut där, då var det en stor jävla, inne på Vatikanens barnsjukhus, bara stor. Gick vi in där, tog en kaffe och en konjak, jag och doktorn, vet, och rökte så in i helvete, vet. Man kan alltså operera in fett numera om man är för mager, har jag läst, alltså. Det är mest ni kvinnor då, ni ska ha lite mer sådär putande läppar eller släta ut lite rynkor eller så. Men det äckliga med det, har jag läst, är alltså att man återanvänder fett från folk som har gjort fettsugning. Och då tycker jag att man har passerat gränsen för det etiskt försvarbara. Man riskerar alltså att gå omkring med bantabjörns halva häck i ansiktet. Fruktansvärt alltså. Första gången jag använde OB så gjorde jag det inte speciellt lätt för mig. För då köpte jag nämligen Tampax. Ja, precis. Det gjorde du också, hör jag. Ja, vad härligt.
lax är nämligen en slags OB med införningshylsa. Som man ska alltså slippa pilla med sina egna fingrar i det lilla livet här under. Och när jag köpte det här paketet så befann jag mig på en uteservering. Tassade lite försiktigt in på toaletten och vecklar upp paketet och hittar en bruksanvisning som det finns till allting nu för tiden. Börjar läsa bruksanvisningen, det står: ta upp ena benet på toaletten. Jajamensan, jag tar upp ena benet på toaletten, så. För in båda hylsorna. Jajamensan, Mia för in båda hylsorna. Sen står det: dra ut båda hylsorna. Men nej, där drabbades Mia av någon form av dyslexi. För det förstod inte jag, så jag drog ut en hylsa. Sen tog jag ner ena benet och så tog jag ett kliv. Så det då. Jag tänkte, vad i helvete är det? Nog för att det är viktigt att höras i den här världen, men inte så viktigt. Snälla någon, förstår du? Nej, det gjorde inte jag heller, kan jag tala om för dig. Fan, det satt ju en hylsa kvar i underlivet på mig. Om du kan tänka dig för en sekund hur det känns att vara en frigolitbit som dras mot en fönsterruta. Så ni förstår, jag alltså ytade omkring där inne på uteserveringen. Tills jag tänkte så här: det kanske är så att det skopar om kvinnorna de använder tampax. Så att männen vet att de har män, så att männen kan hålla sig borta. Aj, jävlar! Nu piper de omna, nu håller jag mig undan, så är det jävlar i nåda. En hel vecka piper de omna. Och så... Till slut så tänkte jag så här: om det är så att det ska pipa, så måste det vara fler kvinnor där piper de här inne. För att på en hel uteservering måste det finnas någon mer kvinna som har mens. Och det måste vara mer som använder tampax, annars skulle det inte finnas någon marknad för det. Så att jag böjde mig ner i kussimurrahöjd och gick och lyssnade på de andras kussimurror där inne. Men tror ni det var någon annans kussimurra det pep om? Nej, för det var bara min lilla kussimurra det pep om. Så att jag hittade tillbaks in på toaletten igen, tog upp benet på stolen och vad ska man säga för att inte vara snuskig? Utförde någon form av fistfucking med mig själv. Tills jag hårdade ut 1,5 meter pappkartonger under livet. Detta, mina damer och herrar, kallas frihet i en ask. Jag blir misstänksam. Blir inte ni det lite? När politiker talar om kärlek, jag får lite samma känsla som när såna här dansbandsångare står och sjunger de ljuvaste texter om kärlek. Det är så här: kärleken är det finaste som finns. Och jag tycker mig liksom höra hur trummisen spelar psykopat, psykopat, psykopat. Jag såg dig på stranden, så jag tog dig i handen och knöt dig med banden och lade dig i sanden. Havet var rött som blod och vattnet var så vått. När ebb blev till flod försvann du, Ann Charlotte. Och så precis innan man landar så säger kaptenen: ja, mina damer och herrar, det har smält till lite grann här i kylan i Kiruna. Idag har vi minus 33 grader. Vad sa han? Först blev jag lite deppig, men sen blev jag glad igen, för jag tänkte, ja, jag har ju min tröja. Och så landar man, alltså, då tänkte jag, men herregud, min kropp har jag aldrig varit utsatt för detta för. Då tänkte jag väntar lite, va, och du vet, de andra bara upp i gångarna och så slet ner såna kläder, vet du, vet, klev av 150 Michelin-gubbar så här, och jag kommer sist, vet du, med boots, jeans, tröja och kavaj. Finn fem fel, tänkte jag. Och jag gick närmare den här flygplansdörren och tänkte, jag undrar hur det är att andas in minus 33 liksom, så här, va? Och jag stoppade ut mitt huvud så här,
Du vet, man blir narig hela vägen ner här. Då fattar jag varför de där uppe, de snackar ju inte så mycket. Det blir mest, jo! Jag förstår, det är svinkallt alltså, det är så kallt där nere. Och jag tänkte, det här går ju inte va. Och du vet, man blir narig så här så att hela mitt ansikte bara... Så öronen kom fram så ut som två små, små fladdermöss som satt här. Men då hade jag som tur i, hade man försvarets hudsalva. Don't leave home without it, vet du. Jag tog bara den och bara, du vet, jag smetade in det, vet du, hela ansiktet va. Och till slut så tyckte min hud att ja, sa det. Och så la den tillbaks öronen där bak så va. Och så blev jag så där glansig, ni vet, som Boris Jeltsin var. Jag vet inte om han kör med försvarets hudsalva, men snacka om glansig människa alltså. Jag känner mig lite Boris så där. Och sen så är det så va, att vi killar, vi har ju ett organ som inte tål minus 33 i alla fall. Under ett par jeans. Alltså det, om man talar fruktspråk så förvandlas det från, ja, från banan till russin kan man säga. Och jag gick ner för den trappan och så långt borta såg man ett hus, stod det terminal. Det var jättelångt bort. Jag liksom, och du vet, jeansen var, säger de så här va. Du vet, det är bara två stuprännor så här. Man får gå väldigt försiktigt för det är alltså stenhårda blir de. Och sen hörde jag helt plötsligt så här bara, pop! Och det ljudet kom någonstans här nerifrån. Och det är jag lite nyfiken av mig. Så jag fort liksom zapp, zapp, vet du, och kände efter. Nej, det var borta. Jag lovar. Och jag tänkte, en hel helg i Kiruna, tänkte jag. Så att jag, vad gör man? Jag läste i tidningen, man ska inte utsätta det här organet för några köldskador. Det hade jag redan gjort, kände jag. Så jag tog liksom bagaget i min mun så här. Och sen ner med händerna och så. Och så bara... Och sprang in med mina stela jeansben, vet du, och kom in i terminalen. Man ser de där Kiruna-borna. Herregud, nu har kommit en jävla 08 jävlar. Och jag stod där och tänkte, här ska inte jag vara längre så här. Så in i en taxi och så åkte man till hotell Färrum, vet du. Och då satt jag lite grann oss emellan sagt och smågnuggade lite grann i baksätet. Bara så här, jag var fortfarande lite nervös. Och så upp på rummet va, och du vet med mitt russin. Jag stod naken och tittade liksom, herregud, in i duschen. Bara, juff, satte på 80 grader va. Jag hade läst då att värmen då liksom skjuts och så va. Så jag stod där, vet du. Och det, jag lovade det tog 40 minuter liksom innan jag överhuvudtaget kände igen mig själv alltså. Och då måste jag säga oss emellan sagt, jag stod där 5 minuter till. Jag tänkte jag får man lite bonus kanske. Man håller på så. Det var jättemycket bråk på västkusten och neråt Halland för ett tag sedan. För att stugägarna var så förbannade på folk som badade nakna. De kände sig störda av dem. Då var det en polis som uttalade sig i radion. Och han sa det att man kan ju inte arrestera folk för att de är nakna. Så länge de inte är aggressivt nakna. Vad skönt, tänkte jag alltså. Då kan ju normen bada nakna hur mycket de vill, för att en svensk kan ju inte tänka sig en aggressivt naken norma alltså. I alla fall inte om de har läst den här sexualupplysningsboken jag fick som barn, eller barn och barn, jag hade en frireligiös uppväxt som sagt, så jag fick den inte förrän jag var 20. Men alltså, den är pigg och glad, det är alltså pikt och glatt. Jag har den med, jag måste få lov att visa den boken här, den ligger här. Slik får man ett barn, heter den alltså. Och det är norsk 70-tals pornografi, så det skriker om det alltså. Alltså det är så uttrycksfulla illustrationer i den. Till och med när de är nakna i den här boken så kan man se att de röstar på vänstern och då är det bra alltså. Och jag måste få lov att läsa lite för er i den här boken. Här ser vi dem då. Här har faren och mor icke kläd på. Och här kan vi se, de är ju inte aggressivt nakna då va? Så kan du se morens brister och morens hull. Och du kan se farens tiss. Och du kan se den lilla posen faren har mellan bena. Den heter pungen. Moren och faren är glada i varandra. De kysser varandra. Farens tiss har blivit stor. Den sitter rätt ut i luften. Moren och faren har lyst till att ha tissen in i morens hull. För det är nämligen dejligt. Och så bläddrar vi då. Och nu börjar det bli lite aggressivt. Men det är inte farligt. Mor
mor och far lägger sig på sängen. De putter tissen in i hullet. Nu kan de leka sammen. Far och mor gynger upp och ner. Det kallas ligga sammen eller ha samleje. Det kan vara väldigt morsomt och gott. Och så vidare. Popmusiken har börjat bli väldigt inriktad på barn. Har ni tänkt på det? Så, men nu börjar det komma även in texterna. Den här om du var här. Jag tycker det låter precis som en sån här text, ett barnprogram. Ni vet att barnen ska lära sig hur olika platser förhåller sig till varandra. Bredvid och framför och bakom. Om du var här, om du var här och jag var där, så är vi isär. För här där är där man inte är, och här är där där man är. Fem myror är fler än fyra elefanter. Jag har alltså en kompis i Göteborg som berättade för mig att han blev bekant med en norsk rockmusiker som var en sån där depraverad typ som sysslade med narkotiska preparat och så vidare då, va? Och han berättade för mig att när den här norske knarkaren skulle ha mer kokain på vintern då, så var det så att hans langare bodde i Nordmarka utför vid Oslo. Så de var alltså på med skidorna och ryggsäcken och på vintern ut hämta knark. Till och med knarkarna går på tur alltså. Till och med knarkarna är sportiga alltså. Har ni sett den här reklamfilmen för Ringnes öl? Ja, nu hade det smakat gott, men kallt. Ja, ni har sett den, va? Jag försöker tänka mig hur det är när knarkarna ut och går så här. Ja, nu hade det smakat gott, men stadig holk. Ja, men bestefar, du har väl inte släppt med dig hasch i ryggsäcken hela vägen upp hit? Ja, icke ej, nej. Jag säger det, jag har ju väldigt liten byst, som vi alla kanske kan se här. Hur gamla är ni? Får ni titta på bystar? Ni får det, ja. Vad härligt. Kan du titta på mitt veck som jag har här? Ser du vecket? Brevlåda. Tack. Det var snällt. Nej, men ni ser vecket som jag har här allihop. Det är nämligen så att om man går till Åhléns kan man köpa en rulle eltejp väldigt billigt där. Man klipper en lagom lång bit, fäster i ena änden i ena bröstvårtan och andra i andra. Sen drar man ihop. Jajamensan. Då får man en liten Grand Canyon-klyfta här. Ja. Och bara för att ni ska förstå hur bra detta är, så kan jag då visa att det är det jag har. Inte så dumt, va? Det går med det lilla här i världen. Nu är det ju lite synd, för att man ska ju försöka använda samma färg på tejpen som på huden. Men det var sommar när jag köpte den här tejpen, så att jag var lite brunare då. Då kan ni också se att den enda nackdelen med detta, det är att det blir inte mycket kvar på sidorna. Det hamnar liksom här uppe på något sätt. Alltihopa. Men det är en väldigt fin spänst i dem. Det kan jag säga. Någon som du ser så glad ut, tänkte om du kanske kan trycka lite där. Du känner fina. Ja, härligt. Är inte dum, nej. Kanske du kan hjälpa mig här nu, för jag ska snart berätta sista saken nämligen. Om du bara kunde klippa upp det här. Jag börjar få lite svårt att andas nämligen. Nej, men om du kör in den försiktigt, du ser hur glipan det är. Så klä, oj. Och nu släppte det där. Nästa gång Ikea har något jubileum, då borde de ha en riktig jävla sån här Lars Norén-festival ute i Ikea-huset. Där de alltså spelar alla Lars Noréns familjetragedier i de här inredningsförslagen. Ja, kom allihopa, kom närmare här så ser ni scenerna bättre. Det finns mycket att titta på idag. Därför att här borta på scen 1 kan vi alltså se den här cerisfärgade skinnsoffan som pappan i familjen ligger och dör i. Den hittar ni på gatuplanet. Och den här kökskniven som sitter instucken i hans bröst, den ingår alltså i ett komplett kökssätt som vi har extra pris på idag. Här borta på scen 2 kan vi se den alkoholiserade modern, spelad Lena Nyman för övrigt, som sitter och super vid köksbordet Sixten.
Oj, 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 oj. Där trädde visst flaskan ut på mattan, men det gör ingenting för den är lättvättad, mattan, Mats. Här borta på scen 3 kan vi slutligen se hur den heroinmissbrukande HIV-smittade sonen kommer hem med mammas aska. Det var inga glada miner där inte, men se hur fint askfatet Arthur matchar bokhyllan Billy. Det stod till exempel i tidningen då att turismen har ökat i Karlskronas skärgård. En naturlig konsekvens av detta är att de offentliga dassen i skärgården fylls upp snabbare. Sen, det stämmer, och sen en naturlig konsekvens av detta skulle man tro det är att man tömmer dassen oftare, alternativt sätter upp fler. Istället har kommunstyrelsen i Karlskrona beslutat följande: folk skiter för mycket, vi stänger dassen. Tror de att folk går omkring och okynnes bajsar liksom? Vad ska vi hitta på idag? Det är så tråkigt. Jag vet, vi sticker ut i skärgården och bajsar. Hurra! Och du vet, det var knökfullt va? Men jag har ju en viss vana att ta mig fram i barer. Så att jag liksom bara sackat i kacket i våffet i viff va? Och jag stod där och jag ville ha en stor stark öl. Det är ju så gott på fredagskällarna efter det här klibbiga man ruck efter. Och precis när jag går fram där efter, då bara kommer en sån skoterkille. En 2 meters, en sån här vet du med möss där nere vet du. Och så skod, moonboots och skoter overall vet du. Han bara rensar i bara så här. Så slängde han fram händerna så kan jag få en läsk. Och jag stod bredvid där, vet, så fick han en läsk och ett glas. Och det bara, bluck, hällde han in 1 centiliter läsk. Så drog han ner dragkedjan bara så här. Så tog han fram en egen flaska. Och så, precis nu, nu. Och så, glunka, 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 glunka. Och så, tjusen, på rysen, du vet. Och jag stod bredvid där och tänkte, herregud, nu är man i vildmarken alltså. Och då tänkte jag, nu ska jag ta min öl. Då fick han syn på mig, vet du. Ja, men titta, det är ju du ju. Ja, det är jag. Jag har sett dig på TV. Ja, kul. Du ska ha en läsk. Nej, nej du. En sån där, nej. Nej du, är det någonting jag inte... Du ska ha en läsk! Jag tror jag ska ha en läsk. Jag tänkte, här ska inte jag bråka nu alltså. Och du vet, jag tänkte bara... Och han tog fram 2 glas och så tog han den där lilla läskeflaskan och så bara glunka, glunka 1 centiliter och så bara ruff ner med den där. Och så glugga, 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 glugga. Och bara för jag har varit med i TV så... Jag fick liksom 16 centiliter, vet du. Och så själv tog han bara en 10 så... Och du vet, så står man med den och tänker man, herregud, hur ska jag bli av med den här, tänker man. Man kan ju backa lite grann från baren så här va? Och så bara, witsa, oj jag tappar. Men det är nog inte populärt en fredagkväll i Kiruna, just den fredagen i alla fall. Så tänkte jag, men jag kan ju smaka på den lite grann. Så kan man liksom, vet, zitt, så va? Så kan man ju få sin, jag ville ha min stora starköl. Medan jag stod och funderade så sa han bara, hör du din jävla 08. Ja, vad är det? Här uppe så sveper vi. Ja, det gör vi ju här uppe, gör vi det. Tänkte, någon gång ska man ju dö. Varför inte norr om polcirkeln? Det ser vackert ut. Okej, tänkte jag, okej, ja, skål. Och jag tänkte, okej då. Alltså, mina öron va? Och knäna, ja! Alltså, jag fick tag i den bardisken va? Medan det här tuggar ner sig så här, kack, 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 kack. Då stod han och tittade på mig, tänkte jag, nu måste jag säga någonting. Så här. Den har du gjort bra. Då blev han så glad. Du var en trevlig jävel. Boom. Fick man smäll som han flög ner igen. Han hämtade upp mig. Så stod man med sån björnkram och sa, nu ska vi ha en läsk till. Eller Gullan Bånemark. Någon har sagt till mig att de tycker att Gullan Bånemark är sträng. Men vad är det? Vi är vanliga svenska barn som har köpt kastanjetter. Klick, klick, klick. Men medan däremot den som har uppfostrat dem som styr Norge idag alltså, det var en sån tant som inte gick av för hacker alltså. Hon heter Margrethe Munthe och hon var alltså Norges kvinnliga svar på Hermann Göring. Hör bara här. Nej, nej,
Dette må bli slutt. Ikke storme inn i stuen før du har tatt av deg luen. Glemte du det rent? Det var ikke pent. Om jeg skal komme med en snabbøversetning for ni som ikke forstår norska, så bra, så betyder det ungefär så här att man ska inte gå in i vardagsrummet med mössan på. Men om man likt förbannat gör det, så förtjänar man att ställas upp mot väggen och skjutas. Det är klart att vi som växte upp med det här har blivit disciplinerade och framgångsrika. Alltså, förutom jag då, så blev flykting i Sverige, men det är en annan historia. Alltså. Alltså, jag var ju väldigt mässig när jag var liten också. Jag kommer ihåg mina klasskompisar var så målmedvetna och bestämda. En skulle bli statsvetare och en skulle bli litteraturvetare. Och själv så var jag bara en vanlig mässig sängvetare. Och det här är också någonting som har följt mig upp i vuxen ålder. Liksom. Det är det så. Om någon till exempel frågar mig, vad ska vi gå och fika? Bestäm du, säger jag. Eller, vad ska vi ha till middag idag? Bestäm du, säger jag. Och jag vet att det här är fruktansvärt påfrestande, men jag kan inte hjälpa dig. Ibland blir folk riktigt förbannade, så ska du ha en smäll eller? Bestäm du, säger jag. Men jag kan vara bestämd också. Alltså. När det tog slut mellan mig och min förrätta flickvän, då var det faktiskt jag som gjorde slut. Alltså. Hon flyttade ihop med en annan och då tänkte jag, där går gränsen! Jag är bestämd också. Jag måste få komma tillbaka till Margrethe Munthe lite här. Alltså, för att varje gång skolklockan klämtade när jag var liten, så var det samtidigt en sång av Margrethe Munthe som ringde in i huvudet på mig så. Då klocka klang så fort vi sprang och ingen stod igen och hang. Vi stod som perler på en snor och ingen av oss sa ett ord. Och återigen, om vi ska komma med en snabböversättning, så betyder det att när klockan klämtade så sprang vi så fort vi kunde och sen så stod vi som perler och uppträdde på ett snöre och alla var absolut tysta. Om ni svenskar hade haft en sån som Margrethe Munthe, så hade ni hittat olja för länge sedan. Så är det. Det är Margrethe Munthe som har gjort den norska födelsedagssången också. I Sverige så har ni den här. Ja, må han leva. Men i Norge låter den annorlunda. Och man hör på ett enda ord att det är Margrethe Munthe som har gjort den. Den går så här. Hurra för dig som fyller ditt år, ja, dig vill vi gratulera. Alla runt omkring dig vi står, och nu vill vi marschera! Margrethe Munthe! Jag menar, alltså, Gullan Bålmark är ju bara en mysig flumtant om man jämför, eller vad? Ta den här till exempel. Valpen min tycker om att ha skoj. Just det, ni kan den, kom igen. Man får ha tålamod, oj! Oj, oj! Om en strumpa är försvunnen, då har valpen den i munnen. Men det gör ingenting. Tack så du har. Ja, okej, alltså, jag måste säga det att jag erkänner att det är gulligt med söta små hundvalpar. Men jag säger bara en sak. Norge är på frammarsch. Och Margrethe Munthe skulle ha slagit ihjäl den hunden direkt. Och på Släng dig i brunnen-scenen nästa vecka möter ni den hämndliga